Då var det dags igen att börja YouTube. Okej, men idag har jag tänkt att starta en ny serie. Och det är alltså, vi ska köra övningen. Alltså det vi ska göra med den här övningen, det är väldigt secret, nej. Det är, vi ska hitta alla musikskivor. Okej, vi skippar nu. Där var vi klar med den. Så nu kommer vi som behöver gå igenom och se. Så ja. För de som inte vet, så på konsol så kommer det alltid nya såna här, eller inte alltid, men ibland kan vi, det finns här övningar som du kan köra. Och det här är den senaste. Så det är sättet att komma till de gamla, äldre, det är att ifall du har gjort en värld på den nya övningen, på den gamla, så kan du liksom ha kvar den. Så det är samma med den här världen, den här kommer spara. Så när, sen när en ny övning har kommit, då kan jag fortfarande köra den här övningen. Så ja. Och det är endast på konsol, så vet jag vet. Så är det endast på konsol. Men då hade jag tänkt att vi ska försöka hitta varenda musikskiva. För det finns 12 olika musikskivor. Varje musikskiva är på olika ställen. Och det finns aldrig någonting här i början. Jag gjorde det här snabbt, vet du inte. Så om jag så här typ fortsätter, skulle jag försöka göra allting liksom. Jag är helt ny till Minecraft, kan jag tycka det. Då skulle jag inte kunna komma igenom här. Som jag nu då kan. Jag vill gärna börja en serie på det här, för det beror på ifall ni vill att jag ska göra en serie på det här. Och så får ni själv bestämma ifall jag ska redigera de här videorna. Alltså jag kan redigera liksom. Jag gör ju rätt så bra. Tycker jag gör det. Jag är inte rätt bäst på det. Men jag kan tämja djuren också. Nu inte jag. Inte nu i alla fall. Det här är ju skap och sådana. Här är ju någonting stället. Lappis. Vi tar allt. Vi ska däremot ta den här. Jag vill däremot leva. Så jag tänkte ifall det här så blir en serie. Vänta. Jag ska börja sådär här. Så när det här väl blir en serie. Så jag tänkte att i slut kan vi liksom börja lyssna på alla. Eldkraft. Eldkraft. Knuff och eldkraft är nice. Jag tror inte vi kan göra någonting med hejsen. För vi är knuffhelighet. Här har vi lite sånt. Lätte sånt. Får vi göra lite? Nej. Det är det jag inte riktigt vill ha. Så här är då. Wee! Okej. Så här är en trapkista. Ja, det är liksom... Nej, alla sätt du kan få igång en sån. Här har jag faktiskt inte varit. Stänga av och sätta på en... Torres. Sätter jag en jumper. Och här är då... Det är ett block. Så jag kan mina och sen så...
hemma, så går ni hit så kan du skapa din... så du måste... Måste du kalla på den här. Och då kan du gå upp här. Det är inte smart. Så här har vi något annat sen. Trattar. Vad är det? Det här är en normal tratt. Gå in där och finna. Det här är sånt där du kan göra typ kassasystem av. Så kan ta ett jord och nej, det är så att jag lägger en kista så åker jag in i en annan kista. Det är ingenting i tratten, men där ligger jag skit mycket. Nej, ska. Det är sånt här jag inte kör mig på. Det är sånt här är skitsvårt att bygga. För trattar är ett väldigt svårt system. Fast det är liksom... Det är som han i de här tre åker in den. Och det betyder att du kan ha en massa olika kister eller kassor. Jag har inte haft mina... jag vill inte gå upp den. Skit där. Men det är här typ gör det eget. Här har du slime. Och jag har inga cheese eller någonting på den här världen. Det är såhär. Jag kommer inte komma upp där. Det ser inte som att jag kan komma upp dit. Så det här är vägen. Det där är skitbra. Så. Creeper huvud. Perfekt. Okej. Okay. Det kommer till den. Okej. Vi tar den högsta. Boom! No! Okej, jag dog typ. Här ser det ett block. Och de här är däremot skitsamma att hugga. Det kan vara sådana här. Det kan vara bra. Okej. Då kan vi... Okej, vi började här då. Ja, det är här vi började. Det här gick. Det här är då beacons. Egentligen behöver du inte bygga en hel pyramid. Du kan bara bygga det här liksom toppen. Fast vi tar det här. För här ligger det fem järn. De har inte lagt allting. Okej. Okay. Snabbhet. Så. Vad är snabbhet? Men jag tror inte jag hör det. Det är ju så här viss gräns. Här har jag flaggor. Jag borde gå och sova. Oh my god. Var är den som mina? Jag vill gärna göra det fridfullt. Det är fridfullt så jag kan sova. Ja. Jag tror att det är helt munchen nu. Vad där var det. Så ser jag. Så. Nu vill jag bara testa det. Kan den ta med oss sen? Det kanske var. Lite av mitt favoritställe.
faktiskt. För här har vi så här. Här har vi mer lövar. Ifall du använder alla lövar förut kan du bara få nya här. Bam! Så läder kan vara bra att ha, som det är som den här. Vi borde inte ha på oss den just nu för den är jävligt. Måste jag på sig. Så vi kan ta trappan upp fast. Ja, jag tror vi faktiskt att vi tar trappan upp för den är roligare. Oh my gosh. Det är tur att du inte måste ha. Tänk jag vet det här skulle jag säga. Då var det som att typ titta dit som sagt. Om du inte använder kontroll också. Så jag tror att du måste göra. Hejsan. Så steget tar jag bara i samma väg som den här. Så kan man titta ut. Jag verkar vara i djungeln. Jag tänker att vi ska till snöbajmen sen. För där kan vi ha vårt läger om vi inte kan ha det här. Jag vet inte om man hör mig bra. Jag är nej. Ett procent liv. Ett halvt nu. Det var tur. Alltså. Så jävla jobbigt. Nej. Shit vad dålig jag är. Jag får en sån sneak upp. Men den ska jag ha svårt att gå upp på den trappan. Och just det, man kan hoppa härifrån fast vi ska ju vara the big guys och hoppa från högsta. Jag tycker det här är lättare om du gör så här med det. Alltså inte för att du stegar men att använda den här. Alltså bara wii. Okej, nu tar vi oss. Det vi ska. Så där tar jag den. Så. Ta hand och här har vi de nya båtarna. Det är ingen skillnad på kontroll tycker jag. Men nu kan vi sitta två i den här, så det kan jag tyvärr inte visa. Och vi har faktiskt isbjörnar. Det är det här jag menar, att man kan ha ett läger här. Det är att... du kan helt enkelt ta det här. Liksom, det är liksom små rum här. Som du kan ha liksom ditt läger i. Jag tänker liksom det här liksom. Det här är sen. Ett block som fanns. Fast jag har inte hittat någon. Jo, jag har hittat en musikskiva. Det är de vi kan... Vi måste inte typ fortsätta oss här. Vi kan bygga ett hus någon annanstans om det är så det ni vill. För jag lyssnar mer på er. För ni har bättre idéer än vad jag har. Men jag bygger inte de bästa husen. Helt. Inte musikskiva. Två av tolv. Nice. Det betyder att vi har hittat den som är i det här området. Sen kan jag borde inte utforska mer, men det är ju bara roligt. Jag ska inte ta några risker utan jag kör direkt med den här på. Jag tror att alla katter, ifall ni hör dem.
Men de är så vilda. Okej, jag tror vi har gjort det man kan göra här nu. Så nu vill jag gå och jaga efter mat. Det här är den sista cool gris. För som jag har eldkraft så blir det ju stekmat. Och det är nice. Just det, får också. Nu kunde jag måste göra en säng som nu. Kan vi egentligen börja bygga ett hus för nu kan vi göra en säng. Det är järn. Jag fick ett sten. Jag tar det med trä. Vi ser så mycket än. Det är bra. För det gör så att vi kan... Vad kan vi göra? Vi kan göra väldigt mycket. Vi kan göra järn. Tools. Det var en riktigt stor ravin. Det kan förklara saken. För att de måste bygga någonting nu. Jag tror inte hon byggt ravinen. Kanske lite nu. Oh my gosh. Men det är svårt att hitta en stege. När man inte är motsatt håll. Jag känner att... Gud, vad jag känner att... Jag tror jag kommer att redigera den första delen här. Vi tar allt järn. Ouch. That didn't feel too good. Okej. Okej, så för det här blir det lite technical difficulties.
Jag vill kunna få det här kolet. Fast det vill inte att jag ska kunna få det. Varför gör du det? Okej. Börjar vi inte. Inte roligt. Här ser man att någon har byggt. Det är inte svårt att vara tjock. Nej, nej, nej. Det är också byggt. Just nu är det här. Men vi borde ta oss tillbaka till något ställe där det fanns en säng. För då blir jag glad. Måste äta. Ja. Det är en zombie också. Spindel. Det är som en riktig brasa. Nu är jag bara kan ha all mat jag kan få. Det var ju det stället. Kyckling. Det var ju släkert ägg. Det var en sån här klassisk. Åh, vad man gör. Aj. Jag vet inte, det är ju det var ju en pudding. Shit vad bra han var. Jag river kycklingen. Här är kycklingen. Kyckling. Åh nej. Vi kan bara ta så här ut här. Oh my god. Nu går jag bara. Nej. Men det gjorde jag inte. För jag är en Sture. Och jag önskar att Sture. Folk. Okej. Zombie. Kom nu. Mr. Zombie. Aj, jävlar. Price. Mother Beeper. Du vet inte att. Nej, nej, nej. Kanske skulle jag någonsin försöka. What happens if I jump down to the... Det var inte det jag hade tänkt hoppa. Inte dit. Men det var hit. Get down. Okej, okay, men vi borde nog ta och... Vänta. Åh, bra. Jag vet inte att jag hade gjort det. Annars är den här videon helt paj. Nej, men aj. Det har jag med. Aj, aj, aj. Nej, nu tar jag. Ja. Det där var ju det bästa som kan hända än. För alla de grejerna jag hade. Ja. Vart var det? Det var här någonstans.
Ja, här någonstans så är det. Jumping down. Det var här. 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 Åh, oh, jag har ett skelett till honom. Åh, wow. Oh, här var det. Här var det. Här var det här nu. Är du borta? Var det inte här? No. Här var det. Bam, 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 bam. Bam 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 bam. Nej. Där den med. Vi tar det som kom så blir glad. Har jag mitt diamantsvärd? Nej. Nej, vart är mitt diamantsvärd? Där. I see it. Yes. Oh, Sarah, diamond thread, I have a mission. So den här också, perfekt. Okej. Okay. Nu måste vi sätta på mig. Nej, slängde jag ut den. Nej, slängde jag ut den. Åh nej, där är den. Dun, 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 dun. Fan. Nu är jag glad. Okej, vi ska bara dra den här zombien här borta. Hej, hej. Nu är det lite så. Hej, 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 hej. Okej, nu vill jag äta. Det är det jag vill säga. Nu är jag äta. Oh my gosh, jag är bara tre. You must be kidding with me. Vi tar en sån här jäkel. En sån här riktig jäkla dom igen. Okej. Okay. Men jag känner att vi måste ta oss härifrån. Det känner vi alla känner. Vi borde ta oss till någon safe ställe. Någon typ safe house eller något. Ifall vi kan hitta någon safe house. För det här är Minecraft liksom. Det är som att få typ spån. Ett hus. Ja. Här står det chips och cola. Och jag är glada. Jag vill bli uppräkna och drickna. Här missar du. Nej, 225. Och nej. Jag kom upp. Jag är uppe än. Jag är nästan uppe. Jag är uppe men jag är inte där. Men det finns ingen armor. Alltså det, jag är fan besviken. Älskar. Det är nice det man fick. Nu är vi här. Nej men nej. Nej, jag går inte. Okej, du vet vad jag ska ta mig. Åh, oh, shit. Det där vill jag inte skälla mig. Åh, oh, nu står jag här uppe också. Nu står jag ner. Nej, men... Jag tryckte ja på det. Jag tryckte ja på det. Så nu är vi ett safe house. Tänk mig in här i safe house. Nu ska jag gå till alla djur och bara slakta dem. Ja, vart det? Det är Nisse. I'm gonna try it. I'm like beeping. Chocolate. Okej. Hej, jävlar, oh my god. Jag kan få järn igen ifall jag trader han. Sju gånger fem. Vem orkar räkna?
Nej, men det är en däkna. Det är du. Eldkraft 2. Eldkraft 2. Var är eldkraft 2? Det är rikrum. Pamela är rikrum. Eldkraft 2. Nu ska jag hitta Per. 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 Så. Så, Pano, så vi. Just det, här har ju Rövetta. Här är båten och fisk. Tack, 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 tack. Ej. Ej, ej, ej. Och en vilken vill vi åka dit, för vi helst kunna frakta grejer så. Jaha, det är att man byter så. Jaha. Här har vi en rollercoaster. You know what I'm gonna do? I'm gonna try this movie. Woohoo! Okej. Vi åker och ser vart den tar oss. Jag tror den tar... Ja, den kommer att ta runt oss i... Så där tycker jag är nice nu, så är det sakta. Så det är liksom nu jag kommer sitta runt. Men jag har typ nästan svårt med att skapa sånt. Går det snabbt? Han ska komma till oss. Fan, han kom hit. Nej! Jag tror du får en kista och ja. Exakt, det är det får. Nej. Nej. Vinde soppa. Okej, men. Det är roligt, det var så jävla roligt. Nej, men jag hade då tänkt att avsluta det klippet här, för jag känner att det har gått, att det har tagit väldigt lång tid. Så ja. Hej då!